No, det korta svaret är ja, och sen om jag lite utvecklar så det finns alltså både på direkt nivå, alltså sån här mellan personer och källsord och den typen, men så finns det också mycket sådär mera dold rasism i form av olika förväntningar på olika elever, kanske strängare bestraffningar för vissa eller antaganden på basis av kultur, alltså en sorts kulturell rasism som sådana saker som kanske blir mer liksom subtila i märks, så att det i vissa fall går att svara nej sådär vid första anblicken, fast det egentligen finns mycket i strukturerna och också i läromedel. För det första kanske det att se just rasism som ett strukturellt problem som vi alla är med och upprätthåller, precis som andra förtryck och orättvisor också, så då blir inte denna frågan att är jag rasist eller inte, för det vill vi alla svara nej på, men det där, eller alla, men åtminstone många lärare och pedagoger, utan mera som att är det som jag gör nu någonting som bidrar till att minska på den eller jämna ut strukturer eller inte, att man kan liksom se sig själv som en del i systemet som kan antingen rycka på det eller upprätthålla det. Och att våga då också tala med liksom från tidiga åldrar eller i alla åldrar om rasism. Öppet, att det ofta blir lite som ett tabu som man går omkring, fast det är någonting som ändå många lever med i sin vardag. Mm. På det viset blir det liksom extra känsligt att liksom rummen är så vita, att den som då är icke-vit i de rummen så kan ännu lättare bli utpekad på olika sätt eller bara känna sig liksom, alltså ha brist på kamratstöd eller sådana som liksom ser ur samma synvinkel hur det känns, och rummen kan på det sättet bli otrygga utan att nästan någon märker det, för att det bara handlar om färre individer. Det finns fler så det är lättare att säga emot och som grupp liksom ta upp de här frågorna, så att det sätter kanske ännu mer liksom krav på att vara själv då medveten om man är en vit lärare till exempel, att hur agerar jag med min vithet för att liksom göra det tryggt för alla. Ja. Tack.